ens ja, planet i Star Wars. Men i vilket fall som helst, vi är på hans stjärna just nu, vi är nämligen på Starcraft-planeten. Starcraft är ju faktiskt Star, stjärna, och Craft är Kraft, stjärnkraft. I vilket fall som helst, börja introducera spelarna, sen ska jag introducera någonting annat, men ja. Spelarna först. Yes, vi har alltså Zodiac. Sniper, introducera spelarna först, sen dör du. Får jag introducera spelarna nu? Varsågod. Okej, bra. Zodiac, den röda sörjspelaren för Fabrication Games. Till höger på kartan. På toppdelen av kartan så ser vi Melkor, den babyblå terranen. Han är faktiskt ganska blå. Han är ganska Tele2, blå. Tele2 alltså. Exakt, och Tele2 behöver alltså ta den här kartan för att ha en chans att komma tillbaka i matchen. Zodiac, det ser ut som att han har slängt iväg en drone på 10. Åh! Nej. Det var på bildvägar. Han var lite rädd för en cheese. Han scoutade, ville se ifall hans ramp var blockad eller inte, kanske, jag vet inte. I vilket fall som helst, innan matchen blir för spännande och folk blir alldeles galna, så ska jag säga det också att tack till Bredbandsbolaget, Combitech, Creuna, Telia, Fabrication Games och Fula Fisken. Utan er så hade inga stjärnor på, på himmelen funnits. Och eller så på det. Exakt. Vilket fall som helst, Zodiac har redan koll på vad Melkor gör för någonting. Han ser att Melkor lägger upp en barack. Ingen gas än så länge, men det tror jag inte Zodiac är medveten om. Hatchery från Zodiac. 14 hatch. 14, väldigt, väldigt snabb. Frågan är, kommer Melkor straffa det här? Det är frågan. Melkor, han har sin barack där. Den är placerad så att han ska kunna lägga ner kanske en techlab eller en, ja, kanske till och med en reactor. Frågan är, vad väljer han att gå vidare med? Man skulle kunna tänka sig att lägga ner en factory. Han har inte lagat ner en gas än, så det är väl lite farfetched. Nej, precis, titta utanför Zodiacs bas nu. Vi pratar där. Kommer Melkor straffa den här expansionen? Och mycket riktigt, han väljer att, som sagt, straffa det giriga spelet från sörgspelaren. Straffa är ett ord vi gillar. Det betyder exakt. Att... Ja, fortsätt du. Det betyder att ena spelaren väljer att ta en risk. Och om hans motståndare då straffar det här, så ja, så borde motståndaren vara i en riktigt, riktigt bra position. Straffar han inte, ja då ändrar, vad händer då? Ja då blir det ingen fängelse där inte. Då blir han en sån där snubbe som kanske tar matchen till en längre politiker. Match. Men exakt. Väldigt hårt straff här måste jag säga. Han har varit busig. Två stycken baracker på väg upp för Melkor. Och Melkor går verkligen all in på det här. Tre baracker just nu, det kommer vara en ohygglig massa marines på väg. Och Melkor, förlåt, Zodiac är ju inget ont anande. Men, titta här, han har spindelsinne. Han vet precis vad som är på G. Och hur ska han reagera nu? Nu är det en kamp mot klockan. Jajamensan, ännu mer service på väg just nu. Melkors taktik, Melkors överraskningsost var totalt nedslagen här. Och det är så mycket ost på min skärm att jag måste använda en trasa för att torka av den. Men nu ser jag ju tydligt och klart att Melkor har ju förlorat det här överraskningsmomentet nu. Och Zodiac är ett jättebra läge. Jag undrar bara, vad är hans nästa val? Han vill lägga ner expansion? Okej. Man skulle kunna säga att Zodiac kan ha dragit ut 6 links på kartan. 4 till på väg. 2 stycken spinecrawlers är nere. Totalt är det ungefär 700 mineraler. Okej, han cancelar de 2, så är det bara 25 stycken som försvinner. Men han har redan i alla fall dragit ut 500 mineraler som har blivit försvunna på grund av alla sörgnings han har byggt som inte är drones. Kollar vi på arbetarantalet så leder Melkor i det sammanhanget. Wow, trots att Melkor valde att spela så aggressivt med baracker så han fortsatt bygga arbetare bak i basen. Smart spel. Väldigt smart. Jag måste säga, jag gillar det här att Melkor väljer att använda sin barack här till att scouta vad motståndaren gör. Jättebra spel där, hålla koll på vad motståndaren gör. Flyger tillbaka säkert och inga problem, han har inga risk att han förlorar den där. Bra där, utnyttja den baracken till max. Yes, och vi ser en annan command-center, det är nästan klar. Vi ser att faktiskt Zodiac väljer att attackera lite med sina Sörlings. Kommer de här Sörlings kunna göra någon skada? Oh, den här, det är ett par marines men de är lite utanför sin position för att kunna göra någonting. Ja, fast vi har ju faktiskt en SCV som är på väg, det kommer kunna reparera utan några större problem. Det är tillräckligt många marines för att kunna chasa bort dessa peskliga Sörlings.
definitivt. Men vi ska komma ihåg också, Zodiac, han vill inte bara göra skada där. En stor del av den där attacken var egentligen bara för att ta reda på vad motståndaren gör. Och kollar man på vad han såg, jajamensan, han såg att det var en expansion upp. Han såg att det inte satt någon reaktor eller techlab på baracken här. Han har bra koll på vad som händer just nu. Och det är inte alltid så att man gör attackera bara för att göra skada. Många gånger är det bara för egentligen att hålla koll på vad motståndaren gör. Ja, frågan är, nu är det lite grann så här, nu vet jag vad Melkor gör. Han vet att Melkor kommer lägga upp en expansion. Ska Zodiac ta en liten risk nu och lägga upp en 3D-bas redan nu? Och på så sätt skaffa sig ett ekonomiskt övertag? Eller vågar han det? Ja, vågar han det? Eller vågar han välja att spela lite mer säkert? Kanske bygga med några roaches först och ta matchen på det sättet? Jag tror han hade 7 stycken roaches i produktion där. Vi ser en massa roaches faktiskt just nu i produktion. Han kommer försöka få Melkor att inte kunna ta den här expansionen som han vill. Han har bara 5 stycken marines ute på kartan. 2 stycken bunkrar. Ja, de kommer förmodligen hinna upp innan roachesarna slår, men kommer det vara nog? Det är trots allt 10 stycken roaches. Ja, det är riktigt, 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 riktigt största attack just nu för Zodiac. Och Melkor, den här bunken kommer, ja, om Zodiac går på raka vägen just nu så kommer inte bunken hinna klart. Nu hinner bunken klart ändå. Men Melkor måste börja pumpa ut en hel del enheter just nu. Bra timing för Zodiac, måste jag säga. Och inga SLIs i närheten, så den här bunken kommer att ta lite mycket skada dessutom. Åh, den kommer gå ner utan att surra på led. Det är 4 stycken marines som kommer gå ner nästan instant. Och de här SCV-sarna, han blockar till det hela SCV! Nej, Melkor, vad gör du? Nej! Inte bra! Och den här supply depot kommer att gå ner, Zodiac bara marscherar in i Melkors bas. Och Melkor, han slänger ner en mule. Ja, inte ens åsnor kan hjälpa honom nu. Jag vet inte riktigt, det gick verkligen inte som Melkor ville. Och Melkor säger GG, Zodiac är vinnaren och Fabrication Games leder 2-0. Leder? De har till och med vunnit, skulle jag kunna säga. Men visst är det så att de spelar tredje matchen ändå, för det handlar om poäng? Det skulle jag kunna tänka mig. Vi får dubbel, trippel och kvadruppel kolla det inom ett par sekunder.